Ja, det var Adelsohn och Falk med låten Blinkar blå. De hade hjälp av en person som heter Grace Fitzpatricks, som var en av de första som i Sverige då, som gjorde de här, spelade in med mycket syntar. Han hjälpte bland annat Mikael Wiehe med Flickan och kråkan. Så att, och ja, jag vet inte om han spelar in film. Jag tror att han spelar in film idag. Senast jag såg honom på Twitter, så, eller om det var Facebook, så hade han ett filmprojekt på gång. Så att, jag vet inte om han har, jag vet att han har ägt en musikaffär i Stockholm också. De sålde mycket syntar och sånt. Jag tänkte fortsätta återigen med lite lokal musik. De här heter Silly Season och låten heter Kids Today, och anledningen till att jag stumbla över den här, som jag stumble över, om jag ska köra lite svängelska, är att den här sångaren i det här bandet intervjuade mig i någonting som heter Täljepodden, och ni kan hitta på nätet om ni är intresserade. Och han som höll i den är ungefär 10 år yngre än mig då. Så ni som kan räkna ut, det blir 40 då. Och han har haft det här bandet i, det här Silly Season, det här bandet har de haft i ett gäng år. Men det är, man hade ingen manager. Så att det är ofta svårt att hålla ihop popband och rockband om man inte har någon som, ja, någon som bestämmer, så att säga. Om alla ska bestämma så blir det väldigt rörigt ofta. Fråga mig, jag har varit med i många band. Men så såg jag när jag kom till honom att han hade en mängd skivor på. Så tittade jag och så såg jag att det var hans, och han berättade då att de hade. Och dels har de gjort en video som den finns på YouTube, och den, jag är ju uppväxt i Järna utanför Södertälje då. Och de har spelat in väldigt mycket på ett av ställena, på Norrtuna, som jag växte upp på. Eller jag bodde där i några år. Men mycket av videon är inspelad där, och tyckte jag var lite roligt. Och dessutom tycker jag att låten är extremt bra. Oh,
kul att se en video när man själv har växt upp. Alltså silly season. Ja, jag hade väl egentligen sagt det jag skulle säga om dem. Jag tänkte att vi fortsätter med Johnny Hates Yes. Yes, med Shattered Dreams. De hade egentligen, jag vet inte, de hade ytterligare någon låt som var en hit, men sen, och sen vet jag att de släppte något album med, men de var aldrig några riktiga, det var lite grann en one hit wonder. Även om jag tror att låtskrivaren fortsatte att skriva låtar för något, för bolaget, men jag tror inte att han släppte. Ja, jag har inte hittat någonting i alla fall där han gör någonting längre. Och jag, den jag minns från en intervju när jag läste med honom, det var att jag tror att tidningen Slager som frågade honom vad han skulle göra om han var osynlig för en dag. Då enda han svarade då var att han skulle, eller det han svarade då var att han skulle gå in till skivbolagsdirektören och skriva om sitt kontrakt. Och det är väl många som skulle vilja göra det. Jag ska fortsätta med en grupp som heter Ultravox, och det här är deras låt som heter Hymn. This day, all that you showed me, the power and
Ja, det var Ultravox med hymn. Och sångaren där heter ju Mitch Ure i Ultravox. Och han var ju med och skrev den här låten Do They Know It's Christmas Out Here. Så att varje jul så, runt varje jultid så hörs hans musik åtminstone. Och jag har själv sett dem på Konserthuset i Stockholm på 80-talet någon gång. Jag minns inte vilket år. Och då brukar de avsluta konserterna med den här låten. Och de brukade ta fram syntrummor. Och det var det coolaste som fanns just då. Så att de brukade spela syntrummor och sen kasta ut trumpinnarna till publiken. Tänkte jag fortsätta med ett band från den tiden också. Simple Minds, Promise You a Miracle. Promise you a miracle. Belief is a beauty thing. Promises, promises. At one day break wondering. As love takes a train. Summer breeze and brilliant light. Only love she sees. She controls our love. Love seems to unite.